för hemmalaget. 8 mål, vi kikar på dem och lite annat. Här kommer målen till er nämligen. 1-0 Sebastian Fakt. Det var ju han som gjorde båda målen för Östersund i matchen också. På det här sättet från nära håll i spel 5-4 i början på matchen. Efter att Elias Sjöström då fått matchstraff tidigt. 0-1 blev sen till en vändning till 6-1 så småningom då. Och 6-2 till slut i matchen. Här är en styrning framför mål. En spelare som täckte väldigt mycket skott också, som han var inne på där, Anton Svensson, om sin lagkamrat Rasmus Kahilainen, som får göra det där målet med den styrningen till 1-1. Och sen är det ett fint skott här då från Christian Chepon. Han gillar att snacka, han gillar att tackla och han är bra på att skjuta också. Det visar han här med det där 2-1 målet i matchen. Andra perioden alltså. Gabrielsson täcker skottet. Sen får han lägga fram den här pucken till en assist. Så det var inte själva täcket som blev en assist. Den här passningen fram. Bonsis och Svensson. Och mål. Och 3-1. Jag säger inte avgörande, men det skulle jag ändå få tycka att det blev när man inte riktigt fick utdelning i powerplay sen Östersund. Och Ljunggren hinner inte riktigt dit. Och sen är det den här möjligheten igen och Svensson fångar upp egen retur och sätter den bakom Andreas Ljunggren till 4-1. Karabacek får en passningspoäng där också. Dock inget mål från Karabacek den här matchen. 10 mål under säsong har han gjort. Tredje perioden som sagt. Lacroix, och det där är klart att det där får Andreas Ljunggren, säger jag. Jag tar på sig, och det vet han nog om också. Den där pucken ska inte få slinka in. Men det gör den till nytt mål och 5-1 ledning för hemmalaget. Jokinen slarvar in i den egna zonen. Och där kommer Svensson, men inte Svensson som skjuter, utan det är Deruiso som sätter dit den här pucken, hans första i Västervik-tröjan. Och sen ska vi få ett mål till. Det var ett vackert målspel 5-3. På det här sättet är Sebastian Fakt som avslutar. Och vi hörde Anton Svensson också.